Tjena, som var vaken till en helt ny video på min kanal. Idag ska jag göra en Öland-vlogg. För jag var ju på Öland innan. Men då kunde jag inte göra en vlogg. För att jag glömde ta med alltså en grej som jag behöver för att jag ska kunna göra videos. Men nu har jag med mig den. Så, och nu helt enkelt. Nu ska vi göra en Öland-vlogg. Och jag har precis vaknat typ. Alltså jag är väldigt trött. Jag kanske ska sova någon timme till. Jag vet inte. Eller nej, jag ska nog äta frukost. Jag ska äta frukost om typ 2 timmar. Nej, jag ska äta frukost något. Så ja. Men jag ska göra en Öland-drag, så nu kör vi. Åh, alltså det är jättekallt ute. Det är inte det minsta varmt. Och sen så regnar det håller på också, känns som. Alltså det regnar inte just nu, men det har regnat väldigt mycket. Vi ska snart åka iväg. Vi ska till helvete. Vi ska åka iväg, för vi är på Öland. Ja. Vi ska åka till Borgholm. Ja, men... jag tror, jag vet inte om de är färdiga än de där. Men vi ska i alla fall till Borgholm. Och vad vi ska göra där, jag vet inte. Först ska vi stanna vid Färjestaden och gå in på köpcentret. Alltså det är köpcentrum som är i Färjestaden. Så ja, vi ses där. Alltså vi ses på Färjestaden. Jävla mycket bilar. Så ja, vi ses där. Så ja, vi ses då. Okej, så nu ska vi in och handla på ICA, så ja, ni får se. Jag kommer tillbaka efter vi har handlat. Hej, nu är det dag 2 här. Åh, jag är så himla trött, känner jag nu. Men jag kommer inte filma er mer idag. Eller mer på den här vloggen överhuvudtaget. Så ja, tack för att ni kollade på den här vloggen. Jag kommer inte läcka premier, jag kommer till er nästa vlogg. Eller video, peace out.